God förmiddag, alla glada människor. Denna torsdag morgon, klockan är 10:10. Jävlar. Mina vänner, det är kallt ute idag. Det är kallt. Minus 12 grader är det ute. Solen, nej, låt bli. Och så att det Freja, hon håller på med sin tass här. Det är 12 grader minus ute och solen skiner och så otroligt fint alltså. Det är så vackert ute. Men det är kallt. Det är jävligt kallt. Men så vackert med träden som lyser upp av frosten och så vidare. Det är väldigt, väldigt vackert ute. Det måste jag ju säga. Men det kan vara vackert utan att vara så förbannat kallt. Jag gillar inte den här kylan riktigt. Jag tycker inte om den. Nej, jag har sagt det förut och jag säger det igen. Jag tycker inte om den här förbannade kylan. Det kunde väl kvitta. Och vet ni vad? I morse när min granne då, Frejas matte, kom upp med och till mig och sa att det var kallt ute 12 grader. Lyste jag var redan uppe då. Då säger hon till mig så här, så skickar hon ett sms efter hon har gått till jobbet precis. Du kan väl ta in svarten, han ligger där nere i korgen, nere hos henne då. Då ligger han där i 12 minusgrader, den stackaren. Och ingen ägare bryr sig om den. Jag blir fullständigt rosenrasande alltså. Nu har jag tagit in, jag tog in han en timme eller en, jag tror det var drygt en timme, men så vill han gå ut igen. Och sen då gick jag med Freja. Klockan 9 gick vi ut, hon och jag, och så kom vi hem. Och så torkade jag tassarna på henne, hon har ju haft några problem med tassarna där, för hon har haft krage. Och, vad heter det? Så jag tänkte, vad ser man där nere? Jajamän, mycket riktigt, och vad han ropar på han så kommer han och tittar ut genom staketet där nere. Då ligger han där nere i 12 grader kyla igen. Men nu tog jag in han igen. Och nu är han inne hos mig här. Nu är både Frida, Freja och Svarten inne. Och de ligger vars, på sin vars istället så gott här i värmen nu. Jag ska visa er alldeles strax hur underbart de har det. Svarten han sitter i köksfönstret och tittar ut på fåglarna där nere. Han är ju väldigt intresserad av att jaga fåglar. Men han sitter i köket och de andra två ligger här. I varsin säng. Freja ligger i sin fåtölj här. Jag kallar det för hennes fåtölj för det är oftast hon som är det. Så ser det ut mina vänner. Och nu är det snart bara en vecka kvar till julafton. Och jag vill passa på att säga det att jag kommer inte att svara på telefon. Jag kommer inte att ha på telefonen överhuvudtaget. Jag kommer inte svara på sms eller telefonsamtal på julafton överhuvudtaget. Jag tänker ta en time out då och vara själv med min lilla Frida. Och inte göra någonting, bara vara. Och lugn och ro. Och inte ha någon telefon som ringer och sms hit och dit. Så jag vädjar till er att vara snälla. Skicka ingenting till mig på julafton. Ni behöver inte göra det. Utan jag vill ha lugn och ro bara så att jag vädjar till er att inte göra det. Hoppas ni kan respektera det. Sen efter det så kan ni ringa eller skriva mycket ni vill. Det är helt okej. Men ska bli gott med den där skiten över tycker jag. Verkligen. Och ja, allt vad det innebär. Jag är inte så noga med som jag sagt tidigare så att det... Ja, och så ser det ut. Det händer inte så mycket här egentligen faktiskt, så det är väl bra det. Jag har faktiskt köpt en ny mikrofon, ska jag berätta också, har jag gjort till min dator. För de har ju klagat på det att den är så dåligt ljud i den mikrofonen som är på webbkameran där. Och det kan hända att det är det. Jag köpte en ny nu på Kjell & Company. Jag fick ett tips av Håkan Bergmark. Om en då ett nummer, eller en beteckning, kommer inte ihåg vad det heter. Men den kostade, han trodde 300 spänn, men den kostade 200 på Kjell & Company tror jag det var. Men jag köpte en annan som hade kostat 999. Den hade kostat det, det stod 999, stod överstreck så stod det 499, det var halva priset. Så jag beställde en sån. Halva priset på den mikrofonen. Du beställde en sån, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det ska ni få reda på sedan.
Nu väntar jag bara på att det ska komma till den här jävla postboken i Pressbyrån i Angered och hämta den här skiten där. Och hoppas den ska fungera, att det ska bli bättre ljud då än den själva webbkameran som inte är så bra mikrofon i tydligen. Så vi får hoppas på det bästa, mina vänner. Men jag återkommer nästa vecka med en julhälsning till er alla. Så jag väntar med det och gör inte det idag. Utan vi tar det nästa vecka, så kommer en julhälsning till er alla från mig. Okej, säger vi. Tjingeling. Ska visa er bara hur de livna ligger här och sover så gott där. Här är Freja här. Här ligger hon så gott varit ute i kylen. Och där ligger min lilla docka Frida. Hon ligger så gott i värmen. Ska vi se vad svarten gör då? Han är här ute. Han sitter här och tittar på pippifåglarna här. Här sitter jag, sa han. Ja, här sitter jag och tittar på fåglarna. Ja, han sitter jättebra här. Varmt och skönt. Elementet är precis där, så det är varmt och gott. Ja. Han är så lugn och fin när han är inne nu, så att... Ja, tack för detta, Kingling.